Gott folk, kära undersåt, eller jag menar kära tittare. Det är med stor glädje jag idag kan meddela att i runda slänga 500 människor helt frivilligt ska tilläggas valt att få mina videoklipp helt intravenöst. Så bra jobbat med er. Är du mot all förmodan inte en av de här 500 goa gubbarna och gummorna, så är du naturligtvis mer än välkommen att klicka på den grå knappen rakt ovanför mig just nu. Och då får du en automatisk inbjudan varje gång jag är ute på äventyr rakt på din framsida här på tuben. Jag tänker inte bli långrande däremot, så för vi ska fira idag. Men innan vi rör igång har vi några frågor. Marcus, du låter lite som Eken. Du låter som Eken, jättegek. Du låter som Eken. Jävlar, är du David Eks brorsa eller? tyvärr, jag är inte släkt med David. Däremot så... Marcus, är du Olof är bröder eller? Du är Olof är bröder va? Vem vet? Fråga honom. Om vi nu skulle vara bröder, vem tror ni är äldst? Kan du inte använda ett annat texttyp här? Det beror på, liksom, det måste ju dels vara snyggt nog för att vara med, alltså han är hajar. Ordinarie texttypack tycker jag att det är läckert, jag menar alltså en person som tittar och inte använder andra texttypack. De kanske skulle ha problem att se vad exempelvis en furnace är, vad vet jag. Jag tänker att det är ganska mycket tid för detta, herregud nej! Ja, nej, jag vill inte ha något annat texttypack, såvida det inte fyller någon funktion, säger jag, kanske. Ja. Det här var verkligen en video med bra kvalitet. Du borde fortsätta med dessa typer av videor i min åsikt. Detta är första gången jag ser någon av dina videor och detta var nog en av de videorna med bästa effekterna jag någonsin har sett. Jag gillar också att ni kan skoja till det lite när ni spelar. Detta är en serie jag kommer att fortsätta att följa. Ha en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket för att du kollade, Viggo. Framförallt tack för att du tyckte om redigeringen i The Woodcutter's Tale. Och alltså det är jättekul när framförallt då personer som du och andra människor uppskattar det som jag sysslar med. Och ja, det är jätteskönt att läsa såna här saker som du nu har skrivit. Och framförallt så håll utkik nu de nästkommande veckorna, så vem vet. Han är gärna velat se en facecam till detta. Det hade varit extremt roligt. 2. Kan du spela med Loftmaster igen? 3. Hoppas att fler upptäcker hur extremt bra dina videor är. Tack så mycket framförallt att du kollar. Och jag vet inte med facecam, det känns märkligt. För att så mycket som jag klipper i mina videoklipp så skulle det bli väldigt märkligt ryckigt där. Visst, vissa klipp klipper jag mindre i, men andra videor är ju väldigt mycket klipp i. Och det är det som själva poängen med dem. Vi får se. Och sen har jag också märkt här som du skriver, spela med Loftmaster igen. Och som jag nämnde till Vigge förut, håll utkik i framtiden. Ganska snart så kanske vi får se någonting. Och alltså jag har förstått detta att väldigt många av er är väldigt förtjusta i Olof. Och jag har ju också förstått att många av er kommer antingen från honom eller prenumerera på hans kanal likväl. Så jag tänkte att just för er så har jag en liten present. Så, men den är en bit borta så ni får hänga med en stund. Så, känns som sprang för en evighet. Hur som helst, er present ska ni ha något vis. Och oj, klick.